Inside a $13 million Iceland mansion with a helicopter landing pad. Vi är tillbaka och ska titta på fler dyra hem. Och jag tyckte det kändes passande med ett Iceland mansion. Alltså en mansion som ligger på en egen ö. I dessa social distancing och karantänstider. Det hade varit skönt att ha en egen liten ö. Det bara man inte vara orolig. Kan man stänga sin gräns på ön? Ingen jävel kommer in. Vill du tycka videon är rolig? Prenumerera på kanalen. Följ mig på Instagram och så vidare, för då blir jag glad. Tack så hemskt mycket till er som gör det. Nu, låt oss börja titta. Där har vi det. Jävlar! Det ser typ ut som Avengers högkvarter för fan. Okej. Satan. Jag testar inte ut som ett hem. Det här ser väldigt kyrkligt ut, måste jag säga. Så som ett församlingshem. Trevligt tak dock. Det blir väldigt ljust och härligt. Klippvägg inomhus och sådär. Det är fullt träslag än så länge. Än så länge är jag inte såld, men absolut. Det där var ju dock trevligt. Man har så här bergs counter för tusan. Det är dock mycket märkliga designval än så länge. Det här tyckte jag inte var så snyggt. De här röda små rutorna, de känns lite B. Ja, men det är inte som att det är fult, visst. Det är ju fortfarande fint, men vi ska komma ihåg att man betalar 130 miljoner för den här skiten. 130 miljoner. We are on our way to Petra Island. Jävlar. Margaret! Fan, out and about! We are 1 hour from New York City and we're gonna go take a look at this incredible Frank Lloyd Wright-inspired home. Det är ju därför det kostar så jävla mycket. För det första får du en egen. Jag vet inte, får du hela ön eller får du bara hemmet på ön? Det är ju inga andra hem på ön, antar jag. Så då... Tekniskt, du kanske inte får ön, men du har ju ön för dig själv. Vem annan ska åka dit? Och det ligger 1 timme från New York City, så det är, jag fattar, det är det som drar upp priset. Men det är fan märklig design. Alltså, det här är så jävla märkligt. What is this? What is this? Det här är inte snyggt, det är ju fult. What? This property offers 12 acres on its own private island. Du får ön! Du får hela ön! Okej, ändå värt pengarna även om huset är fult. Main house, a guest house, 7 bedrooms, 3.5 baths. Jävlar, det är så jävla mix på fint och fult. Det här ser ju skitkackigt ut. Medan det här ser ju coolt ut. Jag vet inte, jag sucker för de här stenarna, I guess. Det är väl det som får mig att tycka att det är snyggt. Men det är då. Baths and over 8,000 square feet of living space. All of this is on the market right now for $12.9 million. Jag vet vad de har tajmat det. Jag åker förbi huset precis när de säger att det kostar 13 miljoner US dollars. Kan du vara nöjd med det, men det är osäker. It is a gorgeous day out here on the lake. Right now we're on Lake Mayapack. This is an... It's a gorgeous day on the lake! But of course, if we wanted to, we could also come to the island by helicopter. Såklart. Det är klart kan vi komma hit by helicopter. För det har ju allt och alla! Jag vet inte, köper du hus för 130 miljoner svenska kronor kanske du har en helikopter, jag vet inte. This does come with its own helipad. Its own helipad, its own helipad. Det är en cirkel på taket. Det är inte som att den är uppbyggd speciellt mycket för att det ska landas där. Det är ju verkligen bara taket som man har målat. Men absolut, det här ser rätt kackigt ut, måste jag säga. Jag menar för 130 miljoner. Rätt mycket pengar! Det ser verkligen ut som Avengers-huset. Det är helt... Hur ser Avengers-huset ut? Vänta. Alltså visst, Avengers-huset är lite mer blocket. Men fortfarande, det har ändå lite samma känsla. Welcome to Petra Island. We have our beach on the far side plus our beautiful old growth forest. Det måste ju vara jävligt trevligt. Jag undrar hur stort det är. Det är ju inte en jättestor ö, så du knatar ju runt den ganska snabbt. Men fan vad trevligt att ha sin egen ö. Jag hade inte tackat nej. The original family that owned the island commissioned Frank Lloyd Wright in 1949 to design the main house behind me. Ja, du gjorde ett dåligt jobb, gubben. Det har varit en kul form, men ni har valt jävligt märkliga materialval, tycker jag. Det kanske de har gjort på senare tid i och för sig. Jag antar att det inte ser ut så här när han, gubbeluren, byggde det. When the present owner purchased the property, did he discover these original plans? Okej, det där kommer jag behöva klippa ner för det där var jävligt lågt. Det kommer bli copyright strikeat. Men okej, så de första som köpte ön och hade bara det här den lilla huset. Han hade ritat det här stora, men de byggde aldrig det. Och nu när den nya ägaren köpte den här skiten, den som äger det just nu, så hittade de här ritningarna och bara, men det här är ju fett. Låt oss do this shit. Och nu, ja. Så det är de som har bestämt alla konstiga materialval alltså. Den som bor där nu har fucking dålig smak, måste jag säga. Så varför har du gjort rött och så att det är skitkonstigt? Okej. Come inside and take a look. Det ser verkligen ut
som ett församlingshem. Det är riktigt mycket kyrkevibe på detta. This is what Frank Lloyd Wright loves. That modest entrance and you come in and now... Vilket jävla kluster av rum. Fan, jag har gått vilse. So this rock here was actually the starting point for the plans. And there was a notch in here which they used. Så det är real stone, det brukar de faktiskt inte ha. Eller så, det brukar att man tar in sten i så fall och sätter upp det så att det ska bli som klippvägg. Men nu, det här är faktiskt en riktig klippvägg som är där på riktigt, som de har byggt huset runt. Det är ändå lite coolt. And then they used the grid on the floor and that's how they placed the house. Jävla konstig design på det här huset. Eller är det bara jag? Jag tycker det ser strange ut. This also brings us out here. Here is our western facing covered porch. Okej, där har vi... jävlar, örn! Det här tycker jag inte är speciellt snyggt heller. Att de har liksom placerat ut de här stenarna så jävla märkligt. Det känns som att det här var en kul idé på papper. Men när man väl börjar göra det så ser man ju att det blir inte så jävla snyggt. Det ser jävligt konstigt ut. Det är för symmetriskt utsagt. Det ser så onaturligt ut på något vänster. Är jag en hater på det här? Men det kostar fan 130 miljoner. Man kan förvänta sig mer då. It is so cozy to come out here and read, to watch a thunderstorm. Oh, it's so cozy to go out there and read, watch a thunderstorm. Är det något ni har mycket problem med eller? Hur ofta är det thunderstorms? Det är inte så jävla ofta. Time in de där cozy kvällarna väl. Det här är ju jävligt nice dock. Det är ju väldigt trevligt att kunna komma ut och ha den här liksom sjön eller whatever it is utanför. Det uppskattar jag. The western sky, enjoying the sunset. You can come out here and just enjoy a glass of wine. Här har vi the kitchen. Vad är det? Det ser ut som ett Sims-hus. Det är vad det gör. Det ser ut som ett Sims-hus. Det ser ut som när man låter barn designa. För man bara plockar hit på... Oh, den här är fin! Ja, men går det ihop med det andra? Nej, not really. Jättekonstigt rött. Varför har ni valt rött som tema? Det är en skitkonstig färg. Let's take a look at the kitchen. We have the rock shelf. Det där är rätt kul dock. Opraktiskt som fan, men jävligt coolt. They just really found a way to incorporate it in here and make it feel part of the natural environment. And again, those skylights up above. Jag kan inte släppa av fult träslag de har valt. De har valt så fruktansvärda material. Det hade kunnat vara så jävla mycket snyggare. Säg att väggarna hade varit gråa istället. Och golvet också hade varit typ grått. Och så hade vi kört ett annat träslag som är antingen ljusare eller lite mörkare, inte det här mitt emellan. Det hade varit så jävla mycket bättre. When this was designed in the 50s, the kitchen was considered the workspace, not necessarily the luxury space that we now enjoy today. It's designed in the 50s, det förklarar en del. Är materialen från 50-talet också, får jag i så fall förklara det varför det ser ut som det gör. Frank really wanted people to live in his common areas. So we should go take a look at the dining room. Det ser ju inte lyxigt ut, det ser så skit. På 130 miljoner svenska kronor. Kom igen. Vad är det här för kakelur? Det ser som en sån julgransbelysning du har hängt upp. What the hell? It really is created to be a room within a room. You can see the beautiful cherry wood table is... Ja, det här är väl ett jättekonstigt matbord att sitta vid när du har gäster hemma. Eller är det bara, vem ska sitta här? Alla sitter här. Och så är det en jävel som sitter här. Och nej, usch inte du. Inte Johan. Här får fan sitta. Där får du sitta Johan. a very unique design. Yeah, unique design indeed. Ful design skulle jag säga. You can imagine the conversations going on, you know, a group down there and a group here. You can imagine the conversations going on here, inte med Johan. Jag blir besviken när någonting kostar mycket pengar. De har this opportunity att göra någonting som är... De har fan en hel ö för sig själv. Och det här lyxdesignhuset. Varför har du gjort det så fult? Built-in shelving. All of this furniture was custom built in Connecticut exactly to what Frank Lloyd Wright had actually drawn into the plans. Jävla snack om Frank Lloyd whatever. Det är han gubbeluren vi ser i början. Är han någon känd arkitekt eller vad är grejen? Also in the summer. Men de passar väl inte in här? De här passar inte in med all den andra designen. Vem har fått inreda den här skiten? Jag blir tokig. Let's go take a look at the library where you may spend some time after dinner. Som sagt, allt ser ut som kommer direkt från The Sims. Jag gillar fåtöljen dock, den här är fin. This room has got some amazing history to it. Det är ett så konstigt
hem. Planlösning är så skitkonstig. Eller är det bara jag? Men vad är det här för konstigt? När fan ska man sitta här? Här har vi en soffgrupp, men John får sitta här. What? Försöker ni få det som typ ett hotell? Ska det föreställa en hotellobby typ? Men vad är det här för kacket? Kind of overwhelming, but delightful. It's kind of overwhelming but delightful. Det betyder jag tycker det här är fult. The mural was reproduced locally after the homeowner found it in a book and just wanted to add that piece of art to the house. Fan vad det ser ut som skit alltså. Jävlar. The living room. Hur är det här ett living room? What? Det ser ut som ett living room. Vad är det här för? Vad är de här jävla väggsofforna? Det ser ut som skit. Is amazing. It feels as though you're on the bow of a ship. You're looking out. You're surrounded by the lake on two sides. Jag köper att det ser ut som en båt, för det gör det faktiskt. Det ser verkligen ut som att du är på en båt. Men det är ju inte snyggt, det är fult. All of the built-in furniture, it can fit like... De är ju också built in, du kan inte ta bort dem. Om du köper det här kan du inte ta bort dem. De måste renovera, för de har liksom byggt in dem i väggen. Det är fult, du ska ju sitta här på en rad. a gazillion people. It's just so peaceful in here. Nu ska vi sitta på den! Nu ska vi sitta på dem! You ready? Let's go outside. Det känns som att hon vet ju också om att det här är inte så jävla snyggt. Det här är inte värt 130 millar. Alltså ön kanske, jag antar att ön är ju större del av det priset. Eller, det är fan inte designen på det här huset i alla fall. This deck is absolutely cantilevered out over the lake, so we're completely suspended out 30 feet and up about 25. Alltså de här däcksen är ju också, de är ju trevliga såklart, men det är alltid jag kan tänka på är hur varmt blir det på det här röda jävla, jag vet inte vad det är, cement eller vad det är. Hur varmt blir det på det här golvet när solen står på? Jag kan bara tänka mig att det brinner som asfalt. The master bedroom just incorporates all of the elements. We have our walls and windows. Här är det ju snyggare stenväggar, för här är det ju bara packad sten som att det vore en stuga typ. Jag menar, det här är ju snyggare än de här fläckvis stenarna de har satt på de andra ställena. Golv, jag hatar golvet. Det är så fult. Varför har ni valt rött golv? Rött av alla färger! It just is so amazingly cozy. Det är det ju inte, det är inte amazingly cozy, det är skittråkigt. Ni har nästan ingen inredning och den inredningen ni har ser ut som att en tant har valt. Ful matta, fula överkast, allt är bara fult. Vad har ni gjort? Det som äger det här, I'm ashamed. What a waste of a house. All of the bedrooms feel so cozy, like They don't feel cozy. They look like shit. Vad är det här? Det ser ut som att det är på ett konstigt vandrarhem för fan. your built-in furniture, your rock walls. Alltså, det är så fult. jag kan inte förstå. Jag har inte tittat på den här videon i förhand. Jag ser bara titeln och sen så tryckte jag spela in basically. Jag förväntar mig inte att det skulle se ut så här. Jag förväntar mig inte att det skulle se ut som fucking skit när det kostar 130 miljoner. Alltså det ser inte ut som fucking skit. Det kunde varit mycket, mycket värre. Men det är ju fortfarande fult för att kosta så mycket pengar. It's so cozy. It just feels like it could be rocked to sleep in here. De har köpt den här jävla stengrejen fucking överallt. Titta som det ser ut. Det är så gräsligt. Ja, det är i alla fall grått i bakgrunden. Allt är något, men det är fan inte bra. Now that we've seen the main house, let's go take a look at the original cottage built in 1949. Jag har ju inte höga förhoppningar på gäststugan med tanke på att det main house ser ut som skit. Det här byggdes dock 1949. Så att kanske är det snyggare design där inne, om vi har tur. So this is really all that they wanted to have built. Det här ser likadant ut. Också de här jävla långa sittytorna, det röda jävla golvet. Frank Lloyd Wright är ju värdelös. I'm just gonna put it out there. Frank Lloyd Wright, whoever you are, du är värdelös. It's quoted that Frank Lloyd Wright imagined this property to be his greatest masterpiece. Nej. Frank my man. Jag vet inte hur dina andra endeavors ser ut, men I can tell you. Huset ser ut som skit. Tack för mig. Tack så mycket för att du tittade upp. Tyckte videon var rolig. Om du gjorde det och inte redan prenumerera på kanalen, gör det. Jag släpper flera stycken sådana här videos i veckan. Och vill du inte missa, klicka på ringklockan så får du notis när jag släpper någonting nytt. Och så vidare, och så vidare. Och så följ mig på Instagram som sagt, för då blir jag glad. Ni får ta hand om alla kings. Kom ihåg att jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoj!